om man läser psykologiböcker och så senare i livet så förstår man ju att ingen hade någonsin en lycklig barndom. Men jag upplevde den absolut som mycket, mycket lycklig, det gjorde jag. Faktiskt min mors dagböcker kvar. Hon skrev inte så mycket varje dag, men ändå. Så jag kan i viss mån följa min uppväxt där, men också på film. För far skaffade en 16 mm filmkamera 1928 redan. Och när jag föddes 31, så redan när jag tillsammans med min mor steg ur taxin hemma vid porten, så var far där och filmade ankomsten. Så jag har faktiskt film ända från min första månad. Det blev ju naturligtvis mest när det hade kommit främmande, som man sa på den tiden, med sånt gäster och födelsedagar och så vidare. Men det finns en hel del av lek och sådant också, mest från somrarna, för det var för mörkt att filma regel på vintern. Man lekte ju på den tiden också väldigt. Vi hade många lekkamrater som en del av dem bodde mitt emot på gatan i ett hyreshus. Alltså. Och det var egentligen bara vi som hade trädgård ibland, mina närmaste lekkamrater. Så de kom hem till oss och trädgården var ofta full med unga. Och vi lekte rymmare och fasttagare, vi lekte burka igen. Och vi lekte krig naturligtvis. Oh, you gaily